Nej, jag ska borta där. Ja, ursäkta. Hej. Jag tänkte lite grann idag på det här med muntlig tradition. Det finns ju, ja, nu är det min amatörteori, men säg att det finns två muntliga traditioner. En som går lodrätt och en som går vågrätt. Och den lodrätta, det är alltså farfars far spelar den här låten så här. Och farfar spelar den här låten så här. Och far spelar den här låten så. Och sonen spelar den låten så. Och här förändras nästan ingenting. Utan här finns det en stark önskan om att det ska vara exakt lika som farfars far spelade. Sen finns det den här muntliga traditionen. Det kommer en melodi. Den snappas upp och blir en låt, en polska eller en sång som lärs ut till flera spelmän som sprider den och som sprider den och som sprider den. Och till slut så finns det ett antal variationer på samma ursprungsmelodi. Så att här får det inte förändras. Här kan det tillkomma till och med förbättringar. Alltså, en spelman lär den till en spelman som har större skicklighet. Och då tillkommer det förbättringar. Och om han lär den till en spelman som har utvecklar ännu större skicklighet i fiolspel, då tillkommer det förbättringar. Eller den där spelmannen lär ut den till ett spelmanslag. Då sker det förenklingar. Så att samma melodi kan alltså ta väldigt många olika vägar. Och jag tänkte idag då illustrera det här med en låt som kallas för gråtlåten. Och det räknas numera som en bingsjöpolska. Men från början var det en melodi som kom någonstans ifrån. Och i Boda så blev det en sång med text som heter Födelsedagsvisan. Och det är inte, vad heter den? Happy birthday. Utan det är en beskrivning av den dagen du föddes. En väldigt intressant text, det ska du kolla. Och spreds till spelmännen i Boda. Och runt omkring hamnade i Bingsjö och gjort Anders snappa upp den här melodin. Och gjorde den till sin låt. Så den heter alltså Gråtlåten efter gjort Anders. Men jag ska försöka illustrera. Illustrera liksom händelseförloppet.
Någonting sånt blev det idag. Vi ska titta lite grann vad vi gör. Det är D-moll. Och i D-moll, ja, hur ska vi säga? Om vi utgår från D-dur så sänker man F, eller fis till F. Och sen har du sjätte och sjunde tonen. En, två, tre, fyra, fem. Låg sexa, hög sexa, låg sjua och hög sjua. Det kan alltså vara bass eller B. I den här finns inget B med, men bäst på något ställe. Det som varierar är C och cis. Låg sjua och hög sjua. Och i första i sången, eller vad heter det, den här melodin som kom någonstans ifrån, så är det C, tror jag, hela tiden. Det är alltså... Och något B vet jag inte om det är med ens. Men låg sjunde ton i skalan. Nej, nu ljög jag. Det är ju ett sist där. Hög sjunde ton. Sist, men jag tror, eller också är det C och ett halvt. Vi tar det en gång till eftersom jag var så sullig. D, C, A. F, B, A. Sis. Sis, D. F, E, D. F, E, C, C, L, A. A, B, C, E, D, Sis. Thank you.
Och som en liten. Thank you.
och sånt där. Det här blev inte så bra som jag hade hoppats. Men det är ditt fel. Du önskar mig inte lycka till. Vi gör ett försök till. Sen finns det ju alltid delete. Alltså visa, borda, Vinsjö. Version av den muntliga traditionen. Den vågräta muntliga traditionen. Jag vet inte vem jag har lärt mig den här av. Eller om jag har lärt mig den från någon skiva eller kassettband eller något sånt där. Och jag är inte nöjd, men jag kanske släpper igenom den då, för jag vet inte om jag orkar göra om det. Lycka till med dina studier i muntlig tradition, om det så är den eller den. Lycka till!